Jag ganska sen stod för arbetet och han var en alldeles med och perfekt i printa. Han förbeina vägen under att höja Gamla testamentet och i maj 1932, 2 år och 2 månader efter han för under Gamla testamentet, var han livet att omsätta i kladden. Den är kladden som ligger här. Han började vid sådana små häft som är sned. Och så är han som skriver nog som häft och helt ganska det för små. Som tycker en större bok. Och så uppåt större och till ändan så stora som man ser. Tjickare och smallare. Latinare. Så som det är liv fyra och det passar. Och det är allt det som man skriver i hand. Alla dessa böckerna här. Och det men livet vi alltså man säger vi majman och mycket sätt. Så för att ta igång vi var ju att allt blev maskinskriva. Det Gamla och Nya testament. Ja, alltså han får så när jag livet omsätta Gamla testament så för han vi hållt vi så gick han jöknen efter allt det Nya testament som kom ut och i tjejt och här gjorde han några ganska målsliga brötningar. Men så blev det allt maskinskriva. Gamla och Nya testament. Och det här är maskinen som tappar skriva. Hon är skriven med den maskinen. Inte bara det här. Men det är alla här i bunchen. Det är 3000 sådana suger som är skriva i här maskinen. Och först skriver jag den? Jag skriver det själv. Hur check det här för sig? Fax du så i häften från? Ja, så skriver jag det efter det här. Som pappa skriver i dessa häften och så böckerna. Jag började alltså att skriva det här. Han var livet alltså. Han omsätter ju i maskinskrivare. Akkurat hur länge han kom men da jag började i maskinskrivare. Det var inte slett inte men. Jag skriver så här 3000 sugenar. Och till det alltså till det veteren 38 och 93 de vet det är arbetet inte för. Det var själva gammalt då? Nej, det var 6 år. Och då var det skriva maskin? Nej, jag började vi, men det kom så kött. Jag lärde mig omkring till ländskrift. Jag skrev vi 2 funktioner så lös. Det är fint. Jag kan inte öjla kött för sitt länta. Jag har alltid skrivit lika kött som det som jag skriver i ländskrift. Det måste jag lägga fram. Ta i omsättningararbeidet var liot var handridet sendt til Norra, her at han var a prenta bibelna. Første satsene var kommet atter til rattlestor, men så var Norra hersett av tuskjenon, og tøyla bibelarbeidet i dvela. Det hevel jo at handridet ble bortur i kruks horlevesanon, og at Viktor tøy nødstad omsetta av nutjon. Men det er ikke rett. Men allt det här maskinskriver var till och det här omskriver. Det som blev borstet det var näka satsen som vi sätter i Norra som var kommit här till rattlester som blev sendt i uratter. Og i 1924 får Viktor underrattur bibelarbeidet. Ta Georgian så stora brötningar, målsliga brötningar som vi kan söka här. Som för en joggen allt det är att alla biblarna som vi är. Så det blir väldigt arbete han gör det ta i 84. At Viktor førjøgn alt handridi av nutjon komst av til store menneskene, Mali hei veri 4, de 15 årene som var lien, så gjerne Viktor først og fyrir leilinjen er fyrir omsettingar malen. Ikke minst kruksårene, da ikke samband var vid Danmark. Viktor tutte Nutja testamentet av nutjon, og i Gamla testamentet ratta i han og i handriden som Daniel hei skriva. Fyrst og versene og i fyrst og Mosebok visa hva det var han brøtte. Det första versen låg så lös. Och i upphavet skapte god himmelen och jorden. Men han har bröttat till himmel och jorden. Och så han kort och bostur så lös. Jorden var öjen och tom. Mysker var i djupen, stegen för och mysker var i djupen. Och Guds ante
svøyma i vattnet. I stedet for han brøtta til andegods. Det var nekv av til brøyting kan gjøre det. Det var så som det her. Guds ande, men han sier andegods. Bibelen var prenta av prensmyene til dagbladen og innbunden i Skottlandet. Viktor var enda typen. At han kravte øylen ekva seg selv. Han rønte å få att kunna kräva en ägg. Eller inte få andra att följa sig i samma tempo. Och när han kom så skulle jag ha en ägg pränta. Där kom jag så jag Arne där ofta när jag jag med att följa någon upp som han är lärt innan bränns med. Det att lova att ta och vi så helt det så som han tog det bokstavligt att ta ganska som gå för en gäst. Vi ska räkna för att klara det så vikna och så kanske nästa vecka gång rösna. Det passar inte i timmerplanen så viktigt. Leierdagen hin 19. mars 1924 kom Bibelen ut av føreskon, og så igjen hon kom ut det 30.000 eintøk selt. Ja, jeg fikk meg Bibelen sendt av det, den aller første som kom igjen. Det fikk jeg. Ja, hvordan kjente du det? Jeg kjente det vel. Det kan svarte. Jeg var øyelig glad over. Jeg minnes det, det var altså, ta 4 krutjen. Jeg minnes det første prentet som kom atter i Norge. Da jeg sa til ham, hvordan verkust er helt av det, altså. Jeg må bare si at han skal bo ut litt. Det glemmer jeg ikke. Altså. Ta så størst tak ved tidsen kreft fortjallet gruntarlam. Hinn førerse bibelgrunneren var stående av i samband ved utgaven av Bibelen i 1924. Bibelgrunneren fikk alle avbyrtene av fortjallige parten. Och Victor var fegin, han följde så fast om foten. Att du följde en fläck på hand. Och det gick sera väl. Och grunden gånger samman där. Och tar vi hade han funnit, tar stod 27.000 kronor i bankarna. Och det har vi så ruttlat alla töjna och vi har angat vi i troplöjken. Men kvart det var nöjt att ta kost som stort frösta lan och tar av stark hamper i banken med tro. Så det har inte varit några problem. Det 22.000 kroner var kommet inn for sølen av Nya Testamentet fra 1932. Søttene kom så større og smørre gaver fra ansteklingen og samkommen. Och det blev månagott. Och det blev lättare i arbetet att veta att det blev sendt, istället för att det blev sendt svärbussen eller kom lotten så att det blev flott till grunden. Men vi var som sagt angat i troplöjken för pengar. Tid var nødje syskje som biologi av seg. Hvordan lei papten til at rettest da han gjør det så størst skrivet arbeid som han fikk så i? Men det var ikke alt så frielig ganske. Jeg minnes Kjølbro sier at han fotografer tatt hele Kjølbro noen år. Han sier det minst da han kom inn. Og ta sett på appen ved Øtland som bygden og granska i. Han omsetter ikke et grunnval, men han døde ikke hverst grekst til hebraisk. Så han brukte der skandinaviske bøypen der, ganske først og fremst. Og så gjør han en tverenskar og en tvertuska bøybler. Men hatt minnes det ikke. Men jeg skulle kunne minnes nok så vel ta han reviderer i alt arbeid i attor. Ta sørst 14 år. Men 2 år og en bibelen kom jo ut 19. mars 1924. Men jeg minnes han ikke til arbeid. Og jeg vet ikke hvor, mulighet, han ikke brukt så grunn plass ta. Da var det mest hans egne handrid han sitter vi og ganske ikke så nekk i arbeid blir ta. Og så trykker vi at han røst så nekk. Da jeg var smadronger og det er som jeg minnes som smadronger. Da var han så forferdende bort. Jeg tykker han heit arbeid visser. Gjør det her som han var. Hva tror jeg det noen arbeid jeg mest av dagene? Han domte vel arbeid kvalitet og takk nottene i bruk. Det gjør det han. Det er kanskje også være tog at morgenen og en høyme som sånne bøtner og her kanskje ikke være så fri alt å sitte og arbeid.
Han hei og så avhus vesteretter mot Jaguar. Og vi åtte en kittlen å gjøre her, bant utenfor vinter jeg ikke hånd. Som vi så slærte og hodja. Og det som jeg så minnest, det var her sett han ved sin skrivelige arbeid. I kvitare kjust og sånn her ermehaltaren så og arbeid. Det og nått. Det vær her. Jeg tog ikke si hvordan lenge han arbeidsted at han med over nei. Etter ødelen tog han fikk skatt. Her ongen skal